Unga Feminister är som FIs största fanclub med 7000 medlemmar. Vi deltar i debatter mot andra ungdomsförbund, genomför kampanjer, besöker skolor bara för att alla ska fatta vilket jäkla bra parti FI är. Vid Unga Feministers riksårsmöte 2014 valde vi att rösta om frågan att lägga fram en motion på kommande kongress om att antas som ungdomsförbund. Det var med en slående majoritet för att bli FIs ungdomsförbund. Så nu står jag här. Unga Feminister vill antas som FIs ungdomsförbund. Det ger oss tyngd, det ger FI möjlighet att synas där FI annars inte kommer in. Unga Feminister står bakom FIs politik. Vi arbetar för en normkritisk och maktkritisk organisation och vi är tydliga i vårt budskap. Vi kräver en antirasistisk skola, rättvis sexualundervisning och HBTQ är på blodigt allvar. För att nämna några kampanjer vi har genomfört. En del ifrågasätter om FI verkligen ska ha ett ungdomsförbund. Och vi bör istället fokusera på det riktiga problemet. En 15-årings åsikt väger idag inte lika tungt som någon som är fyra gånger så gammal. Och det är något som vi gemensamt behöver arbeta med i våra medlemsgrupper. För politik och dess rum är svåra och det är just därför som Unga Feminister behövs som ungdomsförbund. Så vi unga kan stötta varann, samla kraft och fortsätta vårt arbete tillsammans. Tack!